massa folk på Facebook som har samlat in nästan 2 miljoner kronor till Musikhjälpen. Fått en egen rondellutsmyckning, en radiodokumentär, och kommer snart att synas i tv-rutan i 14 timmar. Luffa Lasse går precis dit han vill, Lasse går precis dit han vill. Luffa Lasse går precis dit han vill, Lasse går precis dit han vill. Han har ovanliga vanor, som att vistas till dags på en parkering utanför ett varuhus för att hälsa på sina fans. Och när han tröttnat på att välja ut en bil och lägga sig till detta i väntan på sjöss hem till Björndalen. Han har också helt vanliga kattvanor, som att jaga möss och sork, sova mitt på dagen och hålla sitt revir fritt från främmande katter. Och han är förstås helt omedveten om den uppståndsen han nog som fan. Luffa Lasse går precis dit han vill, Lasse går precis dit han vill. Luffa Lasse går precis dit han vill, la. Men slår man följe med Lasse som traskar tillbaka över parkeringen mot IK efter att ha spannat efter småvilt en stund i gräset ut mot den trafikerade vägen, dröjer det inte länge innan folk får syn på honom. Luffa Lasse går precis dit han vill, Lasse går precis dit han vill. Luffa Lasse går precis dit han vill, Lasse går precis dit han vill. Någon kommer för Tjörn, någon för Lidköping, alla hälsar om med ett hej Lasse. Klappar den lena pälsen, de byter några ord med varandra om hur mycket Luffa Lasse betyder i en orolig värld. Och tv-programmet som snart kommer, och hur i all sin dar han orkar gå så långt och hur han klarar sig bland alla bilar. Sen tar han sig vidare i vardagen med ett leende på läpparna. Luffa Lasse går precis dit han vill, Lasse går precis dit han vill. Luffa Lasse går precis dit han vill, Lasse går precis dit han vill. Känns det som att du känner Lasse, fast det är första gången du träffar honom? Ja, men precis det som du hade tänkt dig nu när du träffar honom på riktigt. Ja, det är han, men alltså, åh, oh, jag är så lycklig! Luffa Lasse, utbrister jämning med skratt och gråt i rösten på samma gång. Luffa Lasse går precis dit han vill, Lasse går precis dit han vill. Luffa Lasse går precis dit han vill, Lasse går precis dit han vill. Samma gång. Luffa Lasse går precis dit han vill, Lasse går precis dit han vill. Luffa Lasse går precis dit han vill, Lasse går precis dit han vill.